Jag älskade att röka, men jag hatade det också. Därför är det så svårt att sluta. Men nu har jag Nicotinells 7 Keys to Quit program med tips och råd från före detta rökare när jag känner mig frestad. Plus Nicotinell-tuggummi för att lindra röksuget. Nu vet jag varför de som lyckas rekommenderar Nicotinell.